God morgon kanske för några eller god förmiddag för andra. Välkommen till den här torsdagen i Almedalsveckan. Det är sista dagen på den här scenen som jag nu brukar kalla för vår scen. Ett samarbete med Humaninstitutet, Studieförbundet Bilda och tidskriften Signum. Och i just det här seminariet om existentiell hälsa som vi alldeles snart ska ge oss in i så samverkar Sankt Lukas, Bilda och Ekumeniakyrkan. Och vi ska samtala om existentiell hälsa med en mycket spännande panel. I mitten Tina Heino, generalsekreterare på Sankt Lukas. Jag har tidigare varit chef för Folke Bernadotte Akademin, jobbat mycket med krisstöd, krishantering och också organisationsutveckling. Du har ett starkt idéburet engagemang med dig i botten och du har studerat internationella relationer. Men just nu, så att säga, sedan ett år tillbaka, kan man säga, ungefär, knappt, generalsekreterare på Sankt Lukas. Ing-Marie Wieselgren, kanske av oss som står här, den mest bokade under den här Almedalsveckan, skulle jag ana. Du ska vidare här efter oss till högskolan. Du är läkare, du är specialist inom psykiatri och nu projektchef på SKL kring utvecklingsfrågor och kring psykisk hälsa. Stämmer. Och du är också en av två psykiatrisamordnare i Sverige. Och sen Åsa Ahlqvist som just nu jobbar med ledarutveckling i Bilda. Men du har också en väldigt lång chefserfarenhet. Närmare 20 år snart i Bilda och folkbildningen. Och du har ett oerhört starkt patos och intresse för existentiell hälsa. Så att på den andra delen så jobbar du i ett eget företag som heter Ledarskap i balans. Där man kan säga att existentiell hälsa är en formato. Och du har också en beteendevetenskaplig bakgrund med i bagaget. Ja, fick konkurrens här av en vore. Innan vi går in i lite frågor och samtal så skulle jag bara vilja nämna någonting om Studieförbundet Bildas arbete med existentiella frågor. Det är ju en stark del av vår profil. Och det kan man dels koppla till att vi har kyrkor som medlemsorganisationer, men också att vi jobbar med existentiella frågor så att säga konfessionslöst. Inte bundet till någon speciell konfession. Vi har ett antal spännande material och driver ett relativt stort arbete kring till exempel tjej- och killgrupper som handlar om ungas identitet, om livsfrågor och om självstärkande metoder och samtal. Vi jobbar också vårdrelaterat. Vi har ett spännande koncept som heter Vi sjunger gärna som vi har utvecklat tillsammans med Alzheimerförbundet. Som handlar om sång och musik tillsammans med människor med olika former av minnesproblematik. Och vi har ett material som vi också har gjort tillsammans med Sankt Lukas och önskar få mer studiearbete tillsammans med Sankt Lukas kring som handlar just om livet och hälsan. Och har det existentiella utgångspunkten. Och jag lägger de materialen här på sidan. Så om ni vill så kan ni bara titta efteråt och prata med någon från oss här i Bilda. Men jag skulle vilja göra en ingång som låter ungefär så här till er tre. Så ska ni få reflektera lite kring existentiell hälsa. Och tillståndet i landet skulle man väl kunna säga så här. Igår så var Antje Jackelén här på scenen och pratade klimatfrågor. Och det blev nästan som liksom en bisats. Men hon sa ändå så här väldigt tydligt att vi har missat att ge våra ungdomar ett existentiellt språk. Och det är en av orsakerna till den starkt ökade psykiska ohälsan. Det finns ju en avhandling också av prästen Cecilia Melder som tar upp just begreppet existentiell hälsa. Och hon påstår att det finns ett samband mellan hälsa i vid mening. Och det faktum att allt fler människor saknar en existentiell grund i sina liv. Och sen har jag lusläst nu SKLs hemsida ska jag säga. Jag tror aldrig jag trängt sig ut mer i SKL som nu. Och då har ni ett fantastiskt uttryck. Där ni skriver så här att det behövs idag en själens hjärtstartare. Och det relaterar till äldre och livsleda. Men jag tänker att det är ett fantastiskt uttryck. Behöver vi i Sverige idag? En själens hjärtstartare. Hur tänker ni kring existentiell hälsa och kopplingen just till behov av meningsbyggande system i livet och språk? Vem vill börja? Då kan jag börja. Ja. God morgon, vad trevligt att vara här. Existentiell, jag tycker att det är ett fantastiskt ord. Det är svårt att säga, men existentiell.
varandet i tillvaron, det är det handlar om. Och det handlar om att hitta sin väg. Vi alla har en unik väg. Och att då skapa sig möjligheter genom att reflektera kring hur mina handlingar, mina tankar, mitt känsloliv påverkar mitt välbefinnande. Så det är väldigt mycket det existentiella för mig, att få liksom gå in i sig själv och hitta sin väg. Och genom det så kan man också konstatera att jag har det bra fast jag har mina begränsningar. Ja, jag tänker att existens, det vill säga att jag, vem är jag? Jag finns. Och varför finns jag? Och vad är det för mening med livet? Alltså de frågorna, det är som, vi tänkte nog kanske att vi skulle kunna rationalisera bort dem på något vis. Men det kan vi ju inte. Det kommer ju tillbaka och det är liksom det som jag tror ligger i grunden. Nästan varje gång vi möter någon människa, oavsett om det är en enkel kris eller om det är en svår psykisk sjukdom, så finns de där frågorna borta. De kan vara klädda på olika sätt, men det är tillbaka till det. Och rädslan för att det är ett ändligt det här livet. Och den här pressen då har ju ökat nu när man ska göra så mycket. Ens existens, det räcker inte bara att vara. Utan man ska vara något så häftigt också. Och varje minut ska vara så häftig. Och det här gör ju att det blir svårare. Så det, jag tänker att jag håller med att vi behöver ett språk för de här. Men framförallt kanske vi också måste fundera på vad det är som gör att vi behöver det där språket. Vad är det som, vilka situationer, för då kan vi också se vilken typ av språk, vad är det vi behöver prata om för någonting. Åsa? Ja. Jag håller med om att det är ett fantastiskt ord. Det är svårt att säga och det är svårt att stava. Ofta använder stavningskontrollen på det. Vår existens, ja, grunden för allt vi är. Och jag tror att när jag började jobba på studieförbundet Bilda för 15, 16, 17 år sedan, så tyckte jag att det var väldigt mycket i mitt liv som sammanföll. Där jag kände att här kan jag förena alla olika delar. Jag har alltid haft ett stort intresse för en holistisk syn på människan. Och någonstans fokus på det friska i människan. Och att vårda det. Och i Bilda så tyckte jag att här sammanföll det. Någon slags värdegrund. Och där man jobbar med möjligheterna att kunna uttrycka sin existens. Om det måste vara i kultur eller i samtalsgrupper eller att jag bara får finnas till. Men det finns i att finnas i ett sammanhang och att få vara. Och jag tror att i de här åren jag har jobbat så har ju samhället förändrats otroligt mycket. Det är chockerande nästan hur snabbt det går. Och det är så mycket som har blivit så mycket bättre. Men det är också så mycket som drar oss bort ifrån det som är vårt verkliga jag. Det är som att det är ett sluttande plan. Vi bara glider med och så tittar vi på våra mobiler och så ser vi allting och så ska vi vara så mycket. Så man måste nästan kravla sig uppåt istället. Man får kämpa lite emot den där att bara ge sig hän i det här flödet för att hitta sin inre balans. Om jag fångar det du sa, Ingmar, så sa du så här att det kanske inte är så mycket språket utan det är situationerna. När behöver vi det här? Ja, och då tänker jag att vi behöver det hela livet på olika sätt. Alltså, om man tänker så här, varför står jag här just nu? Idag? Varför sitter ni här just nu idag? Ja, därför att det var det här mötet här kan man säga. Och varför har ni hittat på det här? Och så kan man hålla på tillbaka så här. Och för mig så är det ju så att det är en massa olika vägskäl om jag tittar tillbaka. Det jag gjorde val av olika slag. Eller det hände saker. Men just när jag gjorde dem så fattade jag inte oftast hur viktiga de skulle bli. Och då kan man ju säga att däremot så är det väldigt lite som jag liksom har suttit och tänkt ut från början. Tänkt att så här skulle det bli. Men vi ger lite grann våra unga idag bilden av att man har liksom, du har alla möjligheter, du har allt i din hand. Tänk ut något smart så kommer det att gå bra för dig. Men det är ju inte riktigt så det är. För antingen så kan man ju då säga att det är bara massa tillfällighet och slump som gör att det är det jag är just nu. Eller så kan man då tro, om man tycker att det är liksom fungerar bra för en själv, att det finns en mening, det är någon högre makt som har styrt, jag har gjort det, jag har liksom blivit kallad till. Och det här är det som jag tror att man måste ha någonting att tro på. Vi säger att vi har ingen, vi är så sekulariserade, vi har ingen tro, men någonting tror man ju alltid på. Om inte annat så tror man på sig själv, och det blir ju rätt ensamt då, om man ska vara den som löser allt. Eller så tror man på mamma, eller tror man på Gud, ja.
Och det är någonstans i det här, tror jag, som vi liksom behöver fånga, att vi måste våga till att börja med erkänna att vi är liksom människor som är väldigt beroende av att se en mening med livet på något sätt, ha någon slags förklaringsmodeller till varför det händer som det gör. Och då behöver jag något när jag är riktigt liten, och då kanske det är pappa är starkast i världen och mamma, och de kommer att kunna rädda mig mot allt. Och senare i livet måste jag ha någonting annat. Och det är det här som jag tänker är det där språket, att då anpassa dig åt att våga, istället så säger vi nu till ungdomarna just också det här att titta på hur olika andra tror, andra religioner, och så är det liksom lite grann på något sätt i grunden som att vi svenskar, vi behöver inget. Och det tror jag är fel. Tina vill komma in. Jag hade också en koppling till det här med det existentiella språket och ritualer. I den här sekulariserade och fragmentiserade världen så tror jag att vi har blivit berövade de här markörerna som vi naturligt hade till att fostras in som samhällsmedborgare. Vi hade dop, konfirmation, man blir myndig, man gör lumpen, vissa saker kan man göra än idag. Men idag har på något vis ritualen kring det här gått förlorad. Vilket också gör att då har man förlorat den här möjligheten att tänka över var i livet jag befinner mig och på något vis bli fostrad in i att mer och mer tänka på sin mening med sitt liv och hitta sin stig. Och man berövas också de här tillfällena, de här markörerna att få möta andra som befinner sig i livets olika svåra faser och förstå hur det kan vara när det är jobbigt och förstå när man går in i olika faser och livskriser. Så att jag tror att det här med att det ska gå så fort har också berövat oss på de här viktiga sakerna som handlar om att vi själva uppfattar vem vi är i livet som vi på ett annat sätt fick hjälp till med de här ritualerna tidigare. Och om man ser det som, ja, man kan kalla det övergångsriter då, eller stationer i livet, hur återfår vi de här? Ja, jag tror att vi behöver skapa de här mötesplatserna och samtala med varandra kring vad det innebär att vara människa. Vad det innebär att vara barn, ung vuxen, mitt i livet och gammal. För alla faser har ju sina utmaningar och man kan känna sig väldigt ensam, men ensam är man ju inte. Man delar ju det här med alla andra. Och då gäller det att börja prata om det, så förstår man att man inte är så ensam trots allt. Ja, jag håller verkligen med där. Att skapa möjligheterna och mötesplatserna för att kunna få den här känslan av sammanhang och att kunna spegla sig i någon annan. Att inte vara den här ensamma ön, utan att det finns fler som tänker som jag, som tycker som jag eller som tänker nästan som jag, och så får man möjlighet att se sig själv i speglingen. Och det är väl så, man får liksom acceptera, det går ju aldrig att backa tillbaka, utan man får ta det så som samhället är nu och fundera över vad finns det för stationer som alla passerar idag. Mödrahälsovården passerar nästan alla. Det är ett sånt där bra tillfälle där man faktiskt kan erbjuda då, vad finns det för olika mötesplatser som jag skulle kunna gå till. Barnhälsovården, förskolan, skolan, alltså elevhälsa. Jag tror att vi måste koppla på dem, men hitta de där sätten där man då... För elevhälsan kommer ju inte kunna erbjuda allting, men de skulle kunna erbjuda en palett av olika föreningar, olika mötesplatser som man kan få. Och sen så får man väl fundera, vad har vi för gubbar, vad finns det där? Ja, macken kanske då, eller vad ska vi hitta? Alltså, vad är det alla gör? Jag tror att vi får liksom börja så. Istället för att tänka att vi ska bevara precis de system som vi har haft. Tänkte att vi alldeles snart skulle gå in lite på vad ni gör också inom era respektive områden. Men jag skulle ändå vilja stanna lite kring det här med existentiell hälsa. För att läser man Världshälsoorganisationens uttryck och språk om det här, så handlar ju det om andlig hälsa. Det handlar om meningsskapande, det handlar om hopp, att kunna uppleva hoppfullhet, känna hoppfullhet, det handlar om tro och förundran och harmoni, alltså väldigt många om man nu skulle kunna kalla det mjuka värden. Använder man då det språket på SKL? Nej, det kan man inte säga att vi gör. Alltså det här är ju, vi har ju väldigt många olika språk och som vi ju använder för att stänga ut varann ofta, för det är ju mycket makt i de här olika uttrycken och språk. Och jag tror att det blir också ännu tydligare nu när vi har fått många nyanlända som inte är så bra på svenska. Att
vi verkligen stänger ute. Så att jag tror man skulle behöva komma tillbaka till också det här enkla språket. Och att vi skulle vara tvungna, vi som har fackspråk av olika slag, att alltid förklara med vanliga ord. Vi stänger också ute de som, idag är ett så väldigt teoretiskt samhälle. Och de som då inte har så hög teoretisk begåvning blir också utstängda. Så att faktiskt vara tvungna att ta de här vanliga orden. Och vanliga ord som vi handlar om vårt vardagsliv, de är ofta, vi uppfattar dem som mjukare. Är hopp ett vanligt ord? Nej, det har inte varit det. Men det kommer. Alltså i flera av de här, i rehabilitering till exempel av allvarliga psykiska sjukdomar, så det är ett av de viktigaste, det första man säger, det är hopp. Att sätta upp en plan, vad skulle du vilja, och ha ett hopp om det. Det kommer också tillbaka i nu primärvård, som där primärvårdsdoktorerna säger att det som är svårt, det är så många som söker oss och som inte har, som känner som hopplöshet i livet. Och det hopplöshet, den kopplat så kommer det ofta tillbaka. Och att det vet vi att det måste vi då på något sätt. Och det är läkande, det handlar om cancerbehandling, det handlar om allting. Har vi hopp så får vi bättre resultat. Så det börjar komma in, och jag tror också det kommer kopplas nu till den här sjukskrivningsdiskussionen ganska mycket. Har jag hopp om att kunna klara mitt liv, att kunna få ett bra tillvaro på den här arbetsplatsen, så är jag mycket mer benägen att gå tillbaka och pröva oss här. Jag tänker att i näringslivet och så är det ju väldigt mycket det engelska, och det är väldigt mycket termer som, ja, finns man inte där så förstår man dem inte. Och jag tänker att vi i folkbildningen, i idéburen rörelse, vi blir lockade. Vi vill också vara så där bra, så där snabba. Och så börjar vi ta till oss de där orden, och så vet vi nästan inte vad vi pratar om. Och nu när jag jobbar med ledarskapsfrågor i min egen verksamhet, med ledarskapsfrågor, så alla svåra frågor i ledarskapet, det rör ju precis det du säger, det här väldigt enkla. Duger jag? Är jag samlad? Är jag lugn? Hur möter jag min nästa? Och hur samtalar jag med mina medarbetare? Hur pratar vi om hur det egentligen är? Så att jag håller verkligen med om att hitta det här språket på många platser. Kanske kommer tillbaka till det här lite, men Tina, om vi börjar lite, berätta lite. Sankt Lukas bildades 1939, har ett otroligt gott förtroende tror jag i vårt land kring psykoterapi, men också Sankt Lukas grupper som är verksamma runt om i landet. Hur möter ni det här och hur märker ni av det? Behovet av existentiell hälsa och psykisk ohälsa? Ja. Den bärande idén inom Sankt Lukas är ju att se på människan som en helhet bestående av ande, kropp och själ. Och det har varit ett tidigt tema inom Sankt Lukas redan på 40-50-talet, som du sa, det här med psykologin och själens vård. Då samlade man yrkesverksamma kring olika discipliner och pratade om hur man kan hjälpa människor. Och det gör vi än idag. Vi säger att vi hjälper hjälparna. Så vi vill hjälpa både chefer och personer inom människovårdande yrken att utveckla sig sina roller, och det gör vi bland annat genom handledning, och vi erbjuder andra verktyg också. Vi har 30-40 olika psykologimottagningar över hela Sverige, och där kan man få individuell psykoterapi, och då kan det ofta handla just om livsfrågor och de existentiella frågorna. Det är det som är vårt signum. Vill man prata om sitt liv just utifrån de här aspekterna, så får man gärna komma till Sankt Lukas. Vi har psykologer och psykoterapeuter och organisationskonsulter som på olika sätt då vill stödja människor i sin utveckling. Och det handlar ju om att finna insikter om sitt eget liv och att hur man är i sina relationer med andra människor, för det är det här sammanhanget det återigen handlar om. Och sen har de här föreningarna som du nämnde också, de skapar mötesplatser kring det goda samtalet. På olika sätt, och ofta samarbete med Bilda också, skapar debatt, seminarier, diskussionskvällar, biokvällar och så vidare kring att prata om livsfrågor och vad det är att vara människa. Märker ni av ett ökat tryck i relation till en ökad psykisk ohälsa? Ja, det gör vi. Och det är framförallt gruppen unga vuxna, märker vi mycket på. Också inom familjeterapi, att det är allt fler familjer som söker hjälp hos oss. Och kopplat till arbetslivet.
som medarbetare så kan det vara väldigt stressat i arbetslivet idag. Och chefer står ju handfallna. Det är inte lätt att vara chef. Det är inte lätt att ta hand om alla sina medarbetare. Och man kan då behöva hjälp och verktyg för detta. Och där ser vi ett ökat behov just av handledning. Att man liksom får hjälp via handledning att utvecklas i sin yrkesroll. Om vi hoppar till SKL så har jag förstått att det här är ett stort och väldigt omfattande uppdrag och projekt som du har. Berätta lite för oss. Ja, vi har överenskommelse sedan ett antal år med Socialdepartementet om pengar för psykisk hälsa, har vi kommit till på senare år. Och det är 630 miljoner i år som går ut till kommuner och landsting direkt. Och sen har vi 66 miljoner har vi haft till att börja med under 16 för utvecklingsarbete. Och så fick vi 30 miljoner till före midsommar precis för nyanlända som vi ska sätta sprätt på i höst. Det är jättemycket pengar. Men det betyder också att mycket av det här jobbet görs ju ute. Det är kommuner och landsting som har goda exempel som vi provar att sprida till andra. Vi försöker liksom göra om det lite grann, de goda exemplen till produkter och sen stötta att man utvecklar det här. Och då är det allt ifrån elevhälsa, ja, förskola upp till rättspsykiatri. Så det är ju ett jättebrett område. Men vi ser ju också att även där kommer samma saker tillbaka. Det är samma människa i människa. Chef är chef. Alltså det finns saker som man kan återanvända och det är mycket det vi försöker göra nu. Att när vi har hittat någonting som är framgångsrikt så provar vi att använda det igen. Och då använder vi allt ifrån också så här sociala investeringar, pengar. Kan man använda pengarna till att se att man gör rätt saker med hjälp av det. Inte bara säga att man ska bespara utan tvärtom använda, flytta dem till tidiga insatser till exempel istället för sena dyra till tidiga billigare. Och som vi också får ett mänskligt vinst. Va? Till att vi tittar också mer på sådana här, hur kan vi göra utbildare och sprida utbildningar. Så att, och då kommer vi också en så här, att vi behöver nu akut samarbete med många olika frivilliga organisationer om vi ska kunna göra det här för nyanlända i höst. För det finns ingen chans att vi ska kunna köra 21 landsting på samma gång och höja kunskapsnivån i allt ifrån boenden till vårdpersonal på de här månaderna som är kvar i år om vi inte tar hjälp av precis alla som finns här. Och det tror jag kanske är det viktigaste som vi kan göra som SKL är att just försöka knyta ihop. För vi har ju både skola, socialtjänst, hälso- och sjukvård. Det finns liksom ingen myndighet, det finns ingen annan arena där alla är. Och sen är vi ju dessutom arbetsgivare med höga sjukskrivningstal för kvinnor i kontaktyrken. Så att ja, det är som bara att jobba. Det är bara att jobba. Hur vi skulle kunna jobba, den frågan vill jag absolut att vi ska hinna med. För att när jag har sett ett YouTube-klipp med dig så sa du någon gång i några politiska korridorer eller sammanhang att vi behöver en gigantisk folkbildningsinsats för den psykiska ohälsan. Mm. Eller om man också kan säga existentiell hälsa. Men Åsa, bilda och vårt arbete. Ja, alltså bilda i det här sammanhanget vill ju framförallt vara en möjliggörare. Precis som du beskriver här, så att vara med och möjliggöra för de initiativ som finns. Och då måste vi vara lite mer framåt, söka upp kontakter, inte bara sitta och vänta, för vi kan också bli bekväma och göra det vi brukar göra. Så att vi måste också söka mer samarbetspartners, utnyttja den kompetens vi har. Vi har många utbildade ledare, vi kan leda samtalsgrupper, vi kan finnas med i olika sammanhang. Men vi har ju också en egen agenda och en egen botten som vi vilar på. Och i många, många år så har vi brottats med begreppet livstolkning. Som är en av våra bottenplattor kan man säga, det som vi vill vila på. Och vi har gjort en rad utredningar och vi säger att livstolkning ska vara bärande idén i vårt arbete. Och där tror jag att den existentiella hälsan kommer in väldigt tydligt. Så för oss känns det angeläget, just de här frågorna känns lite extra angelägna. Jag tror alla studieförbund, alla andra ideella aktörer har sina speciella arenor och sina specialistkompetenser som också behövs. Och jag tror att just det här kring existentiell hälsa och att tolka livet här och nu, det är vad vi speciellt vill samverka kring. Och jag tänker speciellt på en grej, alltså på ett exempel.
Du nämnde nyanlända här och i eftermiddag klockan ett ska vi ha ett seminarium om det kunde varit jag, om identifikation med främlingen. Och där kommer en tjej från Bilda vara med och berätta om Kulturkompis. Där unga svenskar får bilda en liten grupp med unga asylsökande och göra kulturupplevelser tillsammans. Och sedan prata om det här. Vad har man upplevt? Hur är livet? Och det är väl ett exempel på en sån möjlighet att prata med andra och upptäcka varandra. Jag skulle bara för en liten stund vilja växla spår. För jag tänker så här att upplever man ohälsa i livet så är ju det ofta det som ligger väldigt mycket överst, så att säga. Mm. Det är det som liksom kommer först. Eller om vi är anhöriga som finns i situationer av ohälsa, depression eller vad det nu kan vara. Och jag tänker så här att det är viktigt att också vårda sin existentiella hälsa. Mm. Hur tar jag hand om mig själv? Och jag tänkte, ni alla tre är ju på något vis indragna i det här. Då tänker jag, hur lever ni era liv? I perspektivet av att vårda och träna den existentiella hälsan. Mm. Börja ni som är duktiga. Jag fick en väldigt bra start på temat. Jag är invandrad från Finland och enda barnet och mina föräldrar jobbade väldigt mycket så jag var ensam hemma. Och vande mig tidigt att vara ensam. Sitta och rita, sitta och tänka och lärde mig att umgås med mig själv, lärde mig att lyssna på mig själv. Och min far, han var filantrop och han var väldigt noga med att berätta att du måste finna din väg, din uppgift i livet. Så där fick jag med mig liksom att hela tiden försöka lyssna inåt och hitta min kompass. Vad är meningen för mitt liv här på jorden? Och jag tror att det här har jag bara burit med mig. Jag har väldigt lätt att lyssna inåt. När det blir för stressigt och man känner sig vilsen, det gör vi alla till man, så livspusslet är utmanande för alla. Men en promenad, sitta på en sten vid havet, en sån liten stund är oerhört värdefullt för mig liksom att komma tillbaka till kärnan på något vis och ta ut den här kompassriktningen igen och hindra att man liksom slukas upp av allting, alla intryck som på något vis riskerar att ta över. Åsa? Mm, då har jag motsatsen i min berättelse. Jag lärde mig inte vara ensam. Jag har varit mån om att ha kompisar runt omkring mig hela tiden. Och jag flyttade väldigt mycket som liten. Bodde bara några år på varje ställe på grund av mina föräldrars jobb. Och min strategi för att klara det var att hela tiden hitta nya kompisar. Så att... Och det gick ju bra då, när man var ung. Att bara byta perspektiv och hänga på och sådär. Men sedan så kom man ju till en fas i livet. Men vem är jag då? Vem är jag i allt detta? Så en lite mindre livskris där i tidig vuxen ålder. Att, men jag är så rotlös. Vad har jag för någonting? Så jag har varit tvungen att hitta sätt och metoder väldigt tydligt i vuxen ålder. Jag har varit tvungen att lära mig att vara ensam. För jag behöver ensamheten. Jag behöver den ensamma promenaden. Jag mediterar. Det tycker jag inte heller har varit enkelt. Men jag håller på att lära mig fortfarande att komma tillbaka till mig själv och vara i mig själv och känner att ja, det har varit en räddning. Och då kan vara att gå i skogen, sitta och titta på havet eller göra någonting sånt. Så en lång, mödosam väg. Nu uppskattar jag ensamheten väldigt mycket och behöver den. Ingmarie? Ja, alltså jag lever ju jättehektiskt, så det jag brukar säga är att gör inte som jag gör utan gör som jag säger. Okej, vad säger du? och där är det ju... Alltså, det så säger vi alltid att liksom hitta dig själv och vara nöjd med det och vara glad över den människa du är och att du duger som du är. Och någonstans så tror inte jag riktigt på det. Utan för mig är det så att jag måste göra massa saker. Och jag har förlikat mig med det. Att det är det som jag, då jag känner mig värd det när jag gör saker. Och det tänker jag bara det också, att man ibland får liksom försonas med hur man är. Och sen så gillar jag då att göra jättemycket saker och klara det, orka det. Och det man behöver göra då, om man ska leva så här, det är ju att man lär sig sina egna
tecken, tidiga tecken. Och nu har jag en ganska lång sträcka. Alltså när jag jobbar jättemycket och för mycket så efter ett tag, dels får jag först få ont i fötterna. Och sen börjar det surra öronen så jag tror att jag måste stänga av högtalarna och så. För jag tror att de är på, men det är de ju inte. Det är bara jag som är liksom jättetrött. Och sen har jag då turen att nästa steg sen det är att jag tycker att det är ju inget roligt. Jag skiter i det. Jag bryr mig inte. Ja, folk är arga för att jag inte gjort det jag skulle. Nej, jag bryr mig inte. Och det tror jag är min räddning, för det gör att jag, då slutar jag av sig själv så att säga. Men för att inte komma till de där lägena då, du behöver inte behöva köra det ända ut. Då är ju mitt tips där liksom att leva precis i den stund man är. Och för mig då, jag gör så här att jag tänker att huvudet är, eller hjärnan är som ett hus med massa rum i. Och jag är i ett rum i taget. Och stäng dörren bakom och öppna inte nästa dörr förrän du ska gå igenom. För då blir det korsdrag, va? Och precis vara just i den stunden. Jag har haft jättenytta av det just med patienter. Jag jobbar många med patienter med schizofreni, va? Och om man på minsta sätt gör så att de känner att nu har vi bråttom, då låser det sig. Utan det enda sättet, ju mer bråttom man har, är att verkligen lägga sig ner i fåtöljen. Och med hela figuren signalerar vi, jag har jättegott om tid, vi kan vara hur länge som helst här. Och inte fundera ett dugg, då kan inte jag heller fundera på den som sitter och väntar i väntrummet utanför där. Utan jag måste ju vara bara precis där. Så det är liksom att vara i det där rummet. Och att också sen träna sig på att vara tvungen att släppa saker. Det var samma sak, jag började på Ulla och var ju jättestressad av att det var svåra patienter, var jättesvårt, man tog massa beslut som doktor där. Och sen hade vi dessutom så att man fick ringa hem till doktorerna oavsett dygnet runt och så skulle man svara på frågor. Så då hade jag liksom två sådana här tumregler. Det ena var att när jag åker ut från Ulleråket, det var två grindstolpar där, då måste jag sluta tänka på jobbet. Och så tränade jag på det liksom. Sluta. Och så likaså, när de ringde och frågade om något, då tog jag ju beslut, ja, han får frigång eller inte, eller vi ska göra sig eller så. Och då hade jag 5 minuter på mig, fick jag grubbla. Jag hade 5 minuter att ångra mig på. Sen fick jag inte tänka mer på det. Och det är alltså, det är så bara tekniker. Så det är det sättet som jag hanterar livet på. Och sen ytterligare är det att för mig har det varit, alltså jag är så driven utav resultat ibland. Så att jag skulle kunna, alltså ändamålet helga medlen. Och därför behöver jag lite strikta ramar vad man får och inte får. Och därför har en kristen tro varit viktig för mig just också i de här lite tråkiga med ramarna. Men också sen när det händer en massa saker och man inte riktigt vet om det har varit så vältänkt, så kan man alltid tänka, ja, det var säkert meningen. Något sätt. Härliga berättelser. Tina, du ville komma in. Jag tror också på det här med tekniker, att i vardagen, i familjelivet och hemmalivet hitta de här stunderna. Och för mig har det blivit så att de små stunderna, som att stå och diska, då tar jag det som en meditation. Verkligen bara vara i den stunden. Sortera strumpor, ja, jättebra. Då stänger jag av radio och tv och liksom bara är där och nu. Och då blir det också så att jag märker att man kommer in i ett lugn. Och det här att skala av det hektiska livet och alla intryck och radio, tv och allt vad det bidrar till, ett brus hela tiden. Det fick vi uppleva väldigt tydligt i min familj, för vi drabbades av svår sjukdom, en familjemedlem. Vilket gjorde att vi orkade liksom inte med allt det här, alla de här måsten och listerna man har, och det ska vara på ett sätt och man bara liksom pinnar på hela tiden. Utan vi bokstavligt talat drog ner rullgardinen under många, många år. Och det gjorde också att familjelivet blev liksom väldigt helgat från allt det där bruset. Och det har varit bra för oss. Och man märker på barnen också vad de trivs i den här lugna gemenskapen. Det där får bli en liten övergång till den här snabba förändringen som vi lever i. Och jag tror, Ing-Marie, du har också sagt någonting sånt här att vi har, samhället har inte hängt med i vårt tänk kring den nya tiden när det gäller psykisk hälsa. Nej, alltså det är ju, vi är fortfarande ganska bra på att värna kroppen och vi på olika sätt och inte alls på samma sätt hur vi aktar hjärnan. Och det tror jag, det är, alltså varje gång vi har gått från, när vi gick från jordbrukssamhället till industrisamhället, så fick vi en massa nya sjukdomar. Och på samma sätt nu när vi har flyttat oss till informationssamhället, så får vi andra typer av sjukdomar. Och varje gång har vi ju lärt oss att hantera det där. Och det är det vi måste göra nu också. Och då tror jag att precis som det är med kroppen, så är vi väldigt olika. Och det finner vi, det är vi ju liksom helt klara på, eller hur? Men titta på varandra nu, får ni se hur olika ni är mellan läppen och näsan. Kolla! Tänk på det.
en del har kört och en del har långt och brett och så här, va? Alltså om det ser så olika ut på människor så är det klart att på insidan, hjärnan ser också lika olika ut. Och då måste vi ju tänka att vi måste ha ett samhälle där vi just tillåter att man får vara på olika sätt i sin hjärna, inte bara i kroppen. Och i förlängning där då, om man skulle gå vidare på den här tanken att vi behöver någon form av samlad satsning i det här landet kring existentiell hälsa, psykisk ohälsa eller hälsa. Och nu gör ju då SKL en jättesatsning, men om vi tänker så att säga utanför för ändå vårdsystemet, alltså där Sankt Lukas står, där Studieförbundet Bilda står. Hur skulle vi kunna göra det här? Vad är det som behövs? Jag vill bara säga att jag tror det är jätteviktigt att vi inte plockar in det här som är normala livskriser, normala livets svårigheter, inte gör sjukdom av det. Så kom inte in, det ska inte in i sjukvården egentligen. Nej. Därför... Precis. Därför lämnar vi ordet till. Ja, nej, men, jag kan fortsätta här. Jag tror också det är jätteviktigt att det här livets variationer är en del av livet och ska hanteras så mycket som möjligt inom ramen av livet. I morse så tittade jag och kollade upp igen Aaron Antonovsky, som ju forskade om det friska i människan och vad som håller människan frisk. Och kom fram till hans här känsla av sammanhang, Kassam. Och han såg ju liksom det här att sjukdom och det friska, vi är aldrig helt friska och vi är aldrig helt sjuka. Jo, det är vi väl med där, men alltså vi rör oss i ett normalliv, så rör vi oss på den här linjen, och det är så som livet är. Och vi har själva en tonårsson hemma som på något vis ända upp i 15, 16, 17 års åldern tänkte att livet bara var enkelt. Och livet var snabbt och livet skulle bara gå så här. Och sen har man konstaterat att men det är inte bara enkelt. Ibland är man ledsen, ibland är man låg. Ibland blir det motgångar, så trodde han att han var sjuk. Han trodde att han var jättesjuk. Och började googla på sjukdomar, då blir man ännu sjukare. Och han fick ganska bra hjälp genom att gå och samtala och att inse att nej, men så här är livet, det finns variationer. Och då tänker jag att jag saknade verkligen det här. Vad ska jag ge honom för sammanhang? Han ville inte sitta hemma och prata med mamma. Jag hade undervisat honom tillräckligt om vad det var att vara människa. Han behövde ju umgås med jämnåriga, med människor som han hade förtroende för. Hitta sammanhang där de här frågorna var relevanta och naturliga att prata om. Så att jag skulle vilja hitta bra sammanhang som lockar. Som inte är att man söker till sjukvård eller nu är jag deppig, nu ska jag gå och prata om livet. Utan att det finns där. I replokalen eller i kulturskolan eller i vad man nu än är. Så finns det möjligheter att ta upp de här dimensionerna av livet också. Så det skulle jag önska att vi kunde vara med och skapa fler attraktiva sådana mötesplatser. Applåd här, Tina. Jag tror en arena som är väldigt viktig i arbetslivet, det är färre människor som ska göra allt mer och medarbetare mår väldigt dåligt på sina arbetsplatser. Och cheferna är ju de som tar emot det här på olika sätt och dessutom brottas med sig själv. Man är människa som chef, man kan må dåligt som chef och det kan vara väldigt svårt att leda en organisation med alla dess utmaningar. På Sankt Lukas lyfter vi fram det salutogena ledarskapet. Att ett värdebaserat ledarskap som handlar om att också nå välbefinnande. Och det här får man inte glömma bort på arbetsplatserna. Arbetsplatserna ska inte bara vara en verkstad där man producerar, utan man måste också tänka på varandras välbefinnande. Och det kommer vi prata om imorgon på Sankt Lukas seminarium under förmiddagen. Insiktsfullt ledarskap. Att stärka chefer tror jag är viktigt för oss alla som är medarbetare. Och då är vi tillbaka lite grann på det som du frågade mig om, den här folkbildningskampanjen. För den är ju också att, här tänker jag, handlar om hjälp varandra. Ta hand om varandra. Alltså jag som psykiater, jag är inte dugg bättre än vad någon av er är på hur man fixar livet. Utan det är ju det vi måste hjälpa varandra med. Och att då se att vi kan det, att vi vågar det. Och i det här medmänskliga, att jämföra med varandra. Och att våga liksom hjälpa. Och jag
tror ju att många av dem som känner sig odugliga idag skulle känna sig mycket mer dugliga om man kände att jag fick hjälpa andra. Och det är någonstans måste vi flytta också lite från det här individualistiska. Vi vill ju fortsätta vara. Vi kommer inte vilja gå in i något kollektiv igen. Men vi kan vara individualister tillsammans. Och göra saker i grupp ändå. Och hjälpa varandra och ta ansvar för varandra. Jag tycker som någon slags röd tråd i det ni alla tre har varit inne på. Inför att vi snart ska gå ner för landning här. Är ju på något vis det, ja, men det ytterst medmänskliga. Att i vårt människoblivande också så att säga våga vara öppet sårbara, våga vara öppet känsliga kring det som är livet. Och sen också det här att ni på något vis alla tre säger, tycker jag, krånglar inte till det så mycket. Jag brukar ibland citera en av mina absolut bästa lärare jag hade i ett kurssammanhang. Hon var från Storbritannien och hon sa alltid så här: make it simple, krångla inte till det, make it simple. Och det är ju lite vad ni har gjort, tycker jag, liksom att det här är egentligen inte så svårt. Men på något vis så måste vi aktivera det här patoset och drivet hos oss själva. Jag tänkte ändå så här, jag är en sån här människa som, apropå det här att leva i nu och historia och framtid. Jag har lätt att falla offer för det här att tänka långt framåt. Så jag tänkte nu ändå till slut ställa den här frågan till er, för jag tror klockan börjar närma sig kvart i här alldeles snart. Och då har ju ni väldigt olika uppdrag. Men Ingmarie, du står i ett stort uppdrag. Alltså, vad är din vision för det här uppdraget kring psykisk hälsa i Sverige? Om du ser det i ett långt perspektiv. Ja, det är ju att vi förbättrar alla nivåer. Vi hjälps åt med det här, det som alla behöver. Och det ser vi till tillsammans att vi får. Att det finns också generella insatser och som fångar in dem som är de som har de största svårigheterna i samhället också. Att vi inte bara ge det till dem som kan ta för sig, för då kommer de få det ännu bättre. Vi måste få ett jämlikt samhälle. Och sen måste det finnas lätta insatser att få när man behöver. Och därför behöver vi den här kunskapen om som hjärtstartare. Det här någon att prata med som kan lite mer. Vem är det? Att det finns en sån på varje arbetsplats. Eller finns märkta ut i samhället på olika sätt. Jag vågar prata. Och sen behöver vi ha riktigt bra specialistinsatser när det behövs. Och då ska man få komma dit. Och vi måste komma runt. Nu är det så här, alla håller ifrån sig. Kom inte hit. Så måste vi vända till att säga, kom direkt istället. Så fort det är något, kom och säg något. Prata om det. Det betyder inte att man kommer ta över från folk, men man kommer säga till dem istället att det där är helt normalt och så här kan du göra. Man hjälper människor att sortera lite. Kom igen nu. Ut och kämpa. Ja, det är ångestfyllt ibland, men kom igen. Du klarar det. Så att det är inte det att vi ska liksom klimma bort människor, utan tvärtom. Träna oss på att palla lite för att det är jobbigt ibland. För det är det ju. Det är inte kul jämt att vara människa. Då vore det ju inte kul ibland, om det vore kul jämt, eller ja. Hade vi inget att referera till. Åsa, vad tänker du om folkbildningen och bildas perspektiv i ett 50-års perspektiv kring det här? Ja, om jag får drömma lite, visionera lite, så tänker jag just på Bilda. Att jag skulle vilja att alla medarbetare i Bilda fick upp ögonen för den här... Make it simple. Alltså att vi måste ta klivet ut. Men att också lära känna sig själva så mycket så att man vågar ta klivet ut och vara de här personerna. Cheferna först kanske. Att våga ha det ledarskapet som är ärligt. Som är avväpnat där man vågar ta saker. Medarbetarna, konsulenterna som är ute och ska göra saker. Och sedan att vi får in det här i våra cirkelledarutbildningar. Så att vi kan... med någon slags stolthet och värdighet gå och söka vår samverkanspartner och känna att nej, men vi vågar, vi kan det här. Jag är bara människa, men jag vågar, jag vill ta det här klivet ut. Och då hitta nya samarbeten ute med olika aktörer så att vi når fler. Vi har fantastiska metoder. Jag har också en hel ladda med material, Kerstin visade förut. Allt från den enkla kortleken, More Than One Story, till mer komplexa material. Alltså, vi har jättemycket pedagogisk kunskap. Jag tror att det är modet. Och att stärka människorna som ska gå ut och göra detta så att vi vågar öppna upp de här mötesplatserna. Så folkbildningen behöver modet för att nu kliva fram betydligt tydligare och också möta så att säga. Absolut. Det som händer i offentlig sektor. Absolut. Tina, allra sist. Hur tänker du framåt och Sankt Lukas framåt? Ja, Sankt Lukas uppdrag och vision är ju att tillgängliggöra psykoterapi för var och en som behöver. Och det kan vara dels på att jobba strukturellt, att det ska vara möjligt att via vårdvalet
gå till din vårdcentral och säga att ja, men jag vill gärna gå till en Sankt Lukas mottagning och få psykoterapi. Men sen alla de grupper som inte har möjlighet att bekosta psykoterapi, vi vill ju med olika sätt, med hjälp av subventioner, göra det möjligt för de här grupperna att kunna få psykoterapi. Och därmed behöver vi också medel och samverkansformer för att kunna nå ut till alla behövande grupper. Det är ensamkommande, det är unga vuxna, det är personer inom anstalter och frivård. Det är några av de grupperna som vi jobbar väldigt mycket med. Och jag skulle säga till sist vill jag passa på att dela med mig om jag får. Ett recept som jag tycker är så enkelt just för att tala om det här enkla avskalade. Jag har lånat det från litteraturens och filmens värld. Eat, Pray, Love. Några har läst boken och sett filmen. Men det ligger något väldigt genialt i de här tre orden. Eat, att i goda vänners lag njuta av mat och dryck och samtalet tillsammans. Pray, att på olika sätt skapa liksom en utrymme för stillheten i ditt eget liv. Och love, att på olika sätt se det sensuella, kunna skapa och vara tillsammans med människor som man tycker om. Eat, pray, love. Ett väldigt enkelt recept. Tack ska ni ha. Och jag skulle säga så här, tack för att vi har reflekterat både i ett liksom samhällsperspektiv och uppdragsperspektiv, men också för att ni har varit väldigt personliga. Så vi har råd med oss nu. Vi ska leva våra fortsatta liv. Tack ska ni ha.